vi ska ta fram det här konceptet tillsammans med de ungdomar som besöker hörnet. Så det är ju de som får bestämma hur det här konceptet kommer att se ut. Det vi vet om är att det kommer att vara gjort i perforerad plåt. Jag tycker att det är jätteroligt för alltså så här, det är ju ändå så här barn som ska vara här. Många gånger har vi jobbat med barn och unga och det är väldigt roligt för man vet liksom aldrig riktigt vad man kommer få i slutändan. Och de har ju massvis med spännande och intressanta idéer som vi inspireras väldigt mycket av. Jag tänker mycket blått. För att jag, när jag tänker på Täby, då tänker jag blått typ. Känns det blått för att alla loggor är blått? Eller känns det... Jag tänker lite typ alltså, blått och grönt, men jag känner att jag ser lite alla färger nu. Det kommer täcka större delen av den övre biten av hörnets fasad. Så det kommer vara ganska stort, så det kommer synas från alla håll och kanter, förhoppningsvis.